Sen tycker jag att jag ställa samma fråga som jag gjort till alla andra innan jag ger dig ordet. Din egen relation till den här sektorn som Fanna omfamnar, sa. Ja, jag har varit i kontakt med ett par medlemmar för vänner och anhöriga skull. Mm. Sen har jag varit volontär och viceordförande för Stockholms Stadsmission. Började som volontär och det blev beroendeframkallande. Ja, det kan vara så. Mm. Och sen fick jag den här fantastiskt hedrande frågan om att sitta i styrelsen. Så att jag kom in i styrelsen 5 månader innan organisationen kom in i sin största förtroendekris på 150 år. Och sen 2009 så när Röda Korset var igenom sin skandal där med Johan och Donner, då gick jag med i Röda Korset för att känna att nu har de stöd. En viktig verksamhet och nu, det är inte nu vi ska överge dem. Så jag gjorde faktiskt precis samma sak. Roligt, sa jag. Ja, men jättetrevligt att du är här. Varsågod. Tack så mycket. Konkurrens med en hel kväll på Mösseberg. Vi får se hur det går. Jag tänkte att jag skulle berätta om en skandal som ägde rum 2003. Och det var en sån där skandal som letade sig från lokalnyheterna och tog sig in till riksmedia, som det heter. Och det var lutfiskskandalen i Gnesta. Jag vet inte om ni har hört talas om den. Det som hände var att kommunen hade sparbeting. Man behövde få ner utgifterna och då gjorde man precis som man brukar göra när man ska spara. Man tar fram osthyveln och så hyvlar man så det blir lite sämre överallt. Det är inte sådär jättebegåvat, men det är så man gör för man orkar inte ta de stora diskussionerna. Så man hyvlade på och hyvlade på. Och en av de sakerna man hyvlade bort var att man sa att den här årliga julmiddagen som man brukar ordna någon gång i början av december så där för de gamla på kommunens äldreboenden i form av lutfisk, den där skulle man dra in. Och nu vet alla som har lite insyn, men ni sitter med verksamheter och vet att där är inte de stora pengarna. Men det var väl också lite symboliskt att alla skulle hjälpa till. Och det där blev ju då inte utan, det passerade inte obemärkt, utan man plockade upp det där i lokalnyheterna och Gösta Nyström, den gamla statararbetaren, fick 86 år. Han fick liksom vara centrum för berättelsen. En gammal man som hade jobbat hårt hela sitt liv och såg fram emot det där. Han hade inga anhöriga som kom och bjöd hem honom och bjöd honom på lutfisk. Så det där var liksom guldkanten i julen. Och då framträdde en fantastisk dramaturgisk berättelse med den här gamla mannen som skulle bli utan sin lutfisk. Det blev reaktioner och det som hände då var att det dök upp en räddning, nämligen personalen på avdelningen Näckrosen på Frustuna gården i Gnesta. De sa att det här går inte vi med på. Det är klart att våra äldre ska få sin lutfisk, så att de bestämde sig för att samla ihop pengar, personalen, gå till ICA eller Konsum eller vad det var, inhandla lutfisk och så skulle de ordna lite fint på avdelningen för de gamla. Så det såg ut ett tag som om Gösta skulle få sin lutfisk. Men precis som en fantastisk, jag hade inte kunnat skapa ett bättre filmmanuskript, så dyker kommunen upp och säger stopp och belägg, så här kan ni inte göra. Man hänvisar till 2 hinder. Det ena var då en ren hygienfråga, livsmedelshygien. Ni kan inte laga mat i det här köket. Då undrar man ju hur såg det i köket hos statarungen Gösta Nyström en gång i tiden. Men nej, det går inte. Det är inte avsett för storhushåll. Och den andra principen som ni säkert känner till heter ju likställighetsprincipen. Den är väldigt stark i Sverige. Om inte alla personalavdelningar på alla offentliga äldreboenden i kommunen tar exakt samma initiativ så får inte en springa iväg och göra så, för då blir det orättvist. Så då såg det ju dystert ut igen. Och det här var en följetong som gick under några dagar. Och när det ser som allra mörkast ut, det offentliga misslyckas med att göra sin lutfisk, de ideella krafterna misslyckas, de blir liksom körda tillbaka tryckta där, vad händer då? Jo, då uppenbarar sig som riddare på vita springare näringslivet i form av Carl-Jan Granqvist, Leif Mannerström och ett antal andra stjärnkrökar och kockar. Och de säger, så här kan det bara inte gå till, och matkultur är viktigt, det är klart Gösta ska ha sin lutfisk.
vi ska ställa till med fest och nu är det dags. Ja, och det som hände sen var att det blev liksom lite bekymmer med hur det rent skulle gå till, och kommunen vägrade ju bidra till det här. Då kommer också nästa hjälte in i historien i form av tre militärer från P10 i Strängnäs, i form av kapten Tommy Skott, löjtnant Peter Hallgren och kapten Rolf Nordlund, som helt sonika tar sin kokvagn, kör den till torget i Gnesta, parkerar den där så att stjärnkockarna kan bjuda på fest, och sen har de lutfiskfest på torget i Gnesta. Ja. Ni applåderar ni, det är inte alla som gör det. Därför att det som hände vid den där tiden 2003, det var ju att jag då också var ute tyckare i debatten, så att jag blev uppringd av P5 Radio Stockholm, som har snappat upp den här berättelsen och ska göra ett reportage. Och så ringer de till mig, eftersom jag är en sån där som tycker massa saker, och säger: har du hört talas om det här som har hänt i Gnesta och det här som nu har hänt med Carl-Jan Granqvist och alla de här? Åh, vad säger jag? Och jag är upprymd över att liksom, vi lyckas göra någonting. Och då säger reporten så här till mig: är vi verkligen redo för den här typen av initiativ? Den frågan säger väldigt mycket. Den frågan säger oändligt mycket, och den frågan kommer ni, om ni tittar lite noggrant runt om i olika rapporteringar, ni kommer att se den frågan i olika skepnader dyka upp i olika sammanhang. Får vi ta initiativet? Får vi göra saker utan att fråga om lov? Får vi göra någonting som vi inte har gjort förut? Det här initiativet, att ge till någon annan och att göra, hävdar jag med gott stöd ifrån vetenskapen, både den historiska, den evolutionära, den biologiska, allt detta, att det är ett uttryck för ett behov som jag har. Människan har ett behov av att vara en social varelse, en varelse som samarbetar. Det är så vi har överlevt. Evolutionen har sett till att för att vi ska kunna liksom ta oss där vi är idag, så har vi behövt samarbeta och tänka på varandra. Men ändå så har vi har skapat ett samhälle där den där sortens frågor dyker upp. Där det blir viktigare att alla gör ungefär lika och inte sticker ut och tar några initiativ. Och det där tycker jag är någonting som vi behöver fundera lite grann på. Jag skrev för några år innan det var väl precis där efter 2003, en bok som heter Människor som gör, och det handlade då om sociala entreprenörer, sådana som vi, som hittar på nya sätt att göra människonära verksamheter. Och några år senare så tänkte jag då att den här borde egentligen heta Människor som ger. Men det blev väldigt uppenbart när jag började intervjua de här personerna att det är människor som både ger och gör. Det fanns liksom ingen, det var inte så att man gav och sen inte gjorde någonting mer med det. De här som jag intervjuat, de är alla förmögna. Det var också ett urval av människor som har arbetat ihop sina förmögenheter själva. De har alltså inte ärvt sina pengar. Och en del av dem driver företag, och andra, en del har startat, och så det är så de har liksom fått sina förmögenheter. Men när jag intervjuar dem så kan man ju konstatera att det finns absolut ingen skillnad i drivkraften mellan så att säga rik och fattig. Den som ger 20 kronor eller 50 kronor i månaden via autogiret trots att man är fattigpensionär själv. Utan i grunden så finns samma drivkraft, och drivkrafterna handlar om att ta sig rätten att vara människa, ta sig rätten att få bidra till ett samhälle som man vill se utvecklas på ett visst sätt, att vara delaktig i samhällsutvecklingen, att kanske känna att jag kan inte själv stå i första ledet och möta asylsökande eller ta hand om hemlösa, men jag vill att någon annan ska göra det, och därför så ger de här pengarna. Vi har ju också, ska säga, filantropi är ett ord som många tänker då, det är någonting som hände förr i tiden, det är sånt som har byggt museer och det finns inskriptioner i kyrkor, det är liksom någonting som hände för länge sedan. Eller också är de här liksom jätterikfräsarna i USA. Men filantropi är ju ett uttryck som handlar om att vara människa och att ge. Och det finns ett jättebra uttryck som är myntat, tror jag, jag vet inte om det är Pontus Brangelm eller Maria Ranka, men folkhemsfilantropi. Det vill säga, det är någonting som präglar Sverige väldigt mycket. Att vi ger, många ger, och ganska
blygsamma summor i jämförelse med de här jättedonationerna. Och jag har tänkt på det att det är ingen slump att folkhemsfilantropin frodas i Sverige, därför att svensken är, för att svara på den här frågan som Lars Trägård och Henrik Berggren ställde för några år sedan i en bok som heter Är svensken människa? Han kände att det var nödvändigt att fråga sig den frågan. Ja, vi är människor, och i Sverige så får det där givandet komma till uttryck genom de små summorna. Det är väldigt också väl kompatibelt med den ganska starka jantekultur som finns i Sverige. Där vi inte ska göra något väsen av oss. Vi ska inte göra något väsen av förmögenheter, och vi ska inte göra något väsen av att vi gör någonting. Gör några stora insatser. Därför att då kan direkt misstanken komma upp att nu gör den här personen det för att den vill att vi ska tycka att den är bra. Och det är en större synd än någonting annat, att man tror att man är någonting för att man råkar ha medel eller gör någonting. Så att folkhemsfilantropin är fullkomligt oproblematiskt. Att vara autogirogivare med 50 kronor eller 100 kronor, det kommer att passera under raden. Man kan känna att man gör sitt. Men sen när det börjar dyka upp de här stora sakerna, det finns ett skäl till att Sverige inte har haft en synlig filantropi bland de som har mycket pengar att ge. Och varför det blir nästan små bubblor i konstvärlden eller i andra delar av Sverige där man inte utåt talar om de här sakerna. Därför att det kommer med ett pris. När jag tittade på också den forskning som finns, det finns väldigt knapphändig forskning om filantropi i Sverige av det skälet också, att det är ett fenomen som har varit särskilt stort. Och jämförde med USA, som ju kanske är i andra änden, där man både har självklara, även de små medeljer, men också att det är självklart att har man kommit så pass att man är väl situerad ekonomiskt, så förväntas man ge tillbaka. Det är en del av samhällskontraktet. Och där har man ju också ett kulturliv som till 95% är privat finansierat, inte offentligt. Och det är inte mindre pluralistiskt eller rikt än det vi har i Sverige, fast när vi nästan har motsatta förhållanden. Skälen till varför man blir filantrop i USA och Sverige är snarlika, därför att vi är människor överallt. Det handlar om behov, återigen, att få, man tar sig rätten att vara människa. Det kan vara en enskild händelse som utlöser att man går från tanke till handling. Man kanske är med själv om en livskris. Vi har ju i Sverige exempel på till exempel den tidigaste är väl Tobias-stiftelsen, Marcus Storrs son som dog. Och där han bestämde sig att den här sjukdomen vill jag inte att fler föräldrar ska behöva mista sina barn i. Så därför så sätter jag upp de här pengarna så vi kan fortsätta forska på just det här området. Agneta Trygg som finns med i den här boken, som ni kanske också har sett i den här serien Djävulsdansen, som förlorade sin man till alkoholismen och därmed också sina barns far till detsamma. Och bestämde sig för att de insikter jag har, de kan jag liksom ta med mig och ge till andra. Och la in då både pengar och egen tid i detta. Så att, och så ser det ut i USA också. Det kan vara personliga händelser eller att man plötsligt kommer på grön kvist och får pengar över, så att säga. Eller får frågan. Det är ganska viktigt att komma ihåg för er som är beroende av att hitta finansiering. Ibland så sitter det människor som har pengar som aldrig får frågan om de vill hjälpa till. Så där skiljer vi oss inte åt. Men det finns en punkt där vi skiljer oss ganska mycket åt mellan Sverige och USA. Och det är just vilken status det ger ett samhälle att ge. Och om det är i ett land finns en ganska stor risk för att det blir mycket skitsnack och prat och misstänkliggörande. Men vad har man egentligen för motiv för det där? Då kommer man inte ge heller. Då är det enklare att låta bli. Om man i ett annat samhälle får en klapp på axeln och bra gjort och vad kul och vad fint att du gjorde det här. Och att det är helt oproblematiskt att någon som har mycket pengar ger. Och jag behöver inte känna mig mindre för att jag inte kan ge lika mycket, utan jag kan bara glädjas åt att de här pengarna kommer att göra nytta. Då kommer fler att ge. Så att här har ju vi alla som äger, vi är alla ägare av den svenska samhällskulturen. Vi kan bestämma i vilken mån vi vill att det här ska öka eller minska. Och det avgörs av de reaktioner vi själva har när vi tittar på nyheter eller ställs inför någon som gör någonting. Eller inför möjligheten att göra någonting. Hur reagerar vi? Det kommer att avgöra hur mycket filantropi vi också får i Sverige. Det var kanske ingen slump att när Bill Gates och Melinda Gates gjorde sitt jättestora vaccinationsprogram,
så var det i en svensk tidning man skrev: givandet har fått ett nytt fult ansikte. Jag tror inte att det skrev sådana artiklar i USA, utan jag tror man sa: vad fantastiskt, vad kan vi lära oss av det här? Tänk att någon som med så mycket pengar har nu möjlighet att vaccinera så stor del av världens befolkning. Vad kommer det att innebära? Hur kan man få fler att ta i samma initiativ? Här sa vi: nej, han gör nog det bara för att vi ska tycka att han är bra. Så därför tycker vi inte om det här initiativet, och det här kommer att förstöra någonting odefinierbart. Så det är väl också frågan då på varför det ännu inte är tillräckligt mycket. Jag blir alltid glad, jag tycker Dagens Industri är bäst i Sverige när det gäller medierna på att lyfta fram människor som ger. De skriver om näringslivspersoner oftast med, som tar olika initiativ för att göra saker. Jag tycker det är fantastiskt. Jag tänker att varje gång kanske det triggar fler att våga och att också stå över då den här, eller liksom ställa sig över den här risken att någon tycker att det är något annat än gott. Jag tror att vi i Sverige genom den här flyktingkrisen återigen blev påminna om att vi är människor, vi är svenskar också. Även om man kan titta på oss utifrån och tycka att de är lite svåra och lite reserverade, de där svenskarna. Det är inte helt enkelt att komma dem in på livet. Och de som flyttar hit tycker inte att vi är så enkla att förstå. Det som hände under flyktingkrisen, och delar av den inte över. Jag lever själv ett liv där jag nästan inte kommer i kontakt med, om jag inte aktivt söker mig till den. Därför att mina små cirklar från Uppsala till pendeln till jobbet mitt i Stockholm och sen tillbaka, jag ser inte flyktingkrisen. Andra ser den ju så här varje dag. Och på Gotland där jag är deltidsboende så har jag försökt söka mig till den, till asylboenden och HVB-hem för att få se den del som jag inte naturligt möter. Men det som jag tycker har varit fantastiskt med den är att den har aktiverat en väldigt viktig del i vårt samhälle, och det är just det här givandet, behovet av givandet. Jag såg någon man på Facebook som skrev att ja, innan den här krisen så hade vi ingen sammanhållning i byn. Det var liksom alla levde på sitt, och nu fick vi ett gemensamt mål och alla hjälpte till. När det tjorvade sig med Migrationsverket, då var det någon tidigare krögare som hade någon lägen som: men nu fixar vi det här och öppnar upp en stängd lokal, börjar laga mat och folk samlar ihop förnödenheter, och plötsligt så får man ett gemensamt mål. Det finns naturligtvis byar som har gått sönder på detta också, där konvulsionerna och konflikterna och rädslor har gjort att man liksom har fått konflikter där det inte fanns tidigare. Så att det har verkligen skakat om oss på alla möjliga sätt. Men jag tror att för väldigt många svenskar så innebar förra hösten och efterspelet av det att man påminner sig om att just det, vi har rätt. Vi kan ta initiativ, och när vi tar initiativ så mår vi bra av det, och det blir en förändring. 1984 så upptäckte man i Kenya, man gjorde ett sånt där arkeologiskt fynd. Då hittade man lämningarna efter en kvinnlig Homo erectus som var 1,66 miljoner år gammal. Och det som förbryllade forskarna, det var att den här personen uppenbart hade lidit av A-vitaminförgiftning under en större del av sitt liv. Och stor smärta och oförmögenhet att skaffa mat. Men någon hade alltså hållit den här människan vid liv. Gjorde man ett nytt fynd 2005 i Georgien, en ännu äldre krake som var 1,77 miljoner år gammal. Och den personen hade också levt under ett tag med bara en tand i munnen. Båda de här människorna är vad författaren Lasse Berg har kallat för de tidigaste exemplen på mänsklig empati. Det fanns liksom ingen darwinistisk orsak utåt sett att hålla de här människorna vid liv, men i grunden så fanns det ju det. Och det vet vi ju också nu att som vi konstruerade, det är väldigt, det här är ingen smart konstruktion om man ska överleva liksom i det liv som var då. Vi hade inte kunnat springa ifrån ett enda rovdjur. Den enda anledningen att vi överlevde var att vi samarbetade. Ställde oss i grupp, jagade bort de som försökte attackera. Det var så vi överlevde, samarbetet. Och det kan man se
Det är allt ifrån forskning på hur små barn fungerar, det man har gjort på Yale, där man ser att små, mycket, mycket små barn instinktivt söker sig till människor som man ser, som de ser interagera med varandra och avstår från dem som så att säga attackerar varandra. Vi vet att vi får en dopamineffekt. Det är väldigt smart beskaffat. När vi ser att vi gör någonting gott för någon annan och får det tillbaka. Det är naturens sätt att hjälpa oss att överleva. Så svaret på vad den här reporten sa till mig i P5 Radio Stockholm, är vi verkligen redo för den här sortens initiativ? Det är ju ja. Vi har varit redo sedan 1,77 miljoner år tillbaka. Vi måste bara påminna oss om det varje dag. Tack för att ni lyssnade. Tack jättemycket. Jag såg också just det här citatet om Gates. Det är som, jag tror sällan har pratat så mycket med mina vänner om svensk kultur och svensk idé om civilsamhället som efter den. Men vad skulle du säga är, för här är ju många organisationer här som har sin grund också i kontakt med eller stark relation till civilsamhället. Så. Mm. För mig är ju filantropi, borde vara en integrerad del av vårt civilsamhälle också. Ja. Varför hamnar det? Vi är så vana att organisera oss och liksom, i alla frivilligorganisationer. Någon gör det, någon gör det. Alla jobbar efter sin förmåga. Det tycker vi är helt okej. Men inte just här. Men ni är ju också en liten bubbla. Ja. Där man kan tillåta sig att, ja men okej, okay, i den här bubblan, där är det okej okay att vara lite olika. Ni har skapat en sån frizon kan man säga. Ert ansvar är att se till att resten av Sverige präglas av samma idéer. Men ja, vi är ett land som uppskattar ordning. Och dessutom så har vi ju en väldigt stark känslomässig investering i välfärdsbygget. Och så, det har ju varit grandiost på väldigt många sätt. Men när det grandiosa välfärdsbygget också för med sig tron på att nu fixar någon annan det. Vi har betalat, vi har gjort ett kontrakt som bygger på att jag betalar in rätt mycket skatt bland de högsta värden och sen så får jag välfärd tillbaka, det ordnar sig. Då finns ju risken att man glider ner i den här, men är vi verkligen redo för att någon plötsligt gör något själv? Mm. Och jag tror att vi är lite ambivalenta ibland, så kan även människor som gillar mångfald och kreativitet ändå hemfalla till det. Ja, men det är nog ändå bra att det finns regler. Och, det får oss ibland att gå lite vilse. Men nu har vi också ett ideellt, man brukar kalla dem gongos, inte NGOs utan gongos, government-oriented non-governmental organizations. Och där ska man ju liksom, pengarna säger en del. Är man finansiellt beroende av det offentliga? Och det är lite den modell vi har byggt upp. Att istället för att du vet att ja, men nu har jag filantropiska medel på 15 års sikt. Och tänk vad vi kan göra då. Så är man van vid att en gång per år lämna in till det offentliga och liksom få checka. Problemet med det är att det har snöpt, tror jag, en del av kreativiteten hos den ideella sektorn. Därför att ja, men Socialstyrelsen och andra, de kommer inte att godkänna saker som inte är evidensbaserat. För att de måste stå till svars inför skattebetalarna som säger, men hur kan ni lämna ut pengar till något som ni inte vet fungerar? Och om någonting är evidensprövat, då är det inte innovativt. Mm. Så att det finns en stor risk med den finansieringsmodell vi har valt för också en del av er sektor, att den kan hämma innovation och kreativitet, därför att man tvingas bli lite anpasslig till den som ger dem pengar. Och då kan filantropin vara ett sätt att brygga över. Ja, det är ni har en jätteviktig utmaning att diskutera de här sakerna, att problematisera så här, finansieringen av verksamheterna och ja, hur man hittar självständighet. Och jag minns ju också när jag satt med Marika i Stadsmissionen och vi diskuterade, men hur är Stadsmissionen? Och man kan bli schizofren för mindre. Mm. För i vissa sammanhang så är man ett komplement, men i vissa sammanhang så är man ett självständigt alternativ. Och inte så att säga den här som lappar och lagar, utan nej, men vi tror att vi gör det här bättre än vad ni gör. Och att man har liksom lite olika roller och olika verksamheter. Så det kräver ganska mycket, tror jag, från oss alla som finns i olika delar av samhällsbygget att diskutera vad som händer när vi nu också får fler och fler gränsland.
mellan det ideella, mellan näringslivet och mellan staten. I bästa fall så nu ser vi ju en del utveckling också med samarbeten mellan de här sfärerna, social impact bonds och sånt där som ni vet förekommer. Och jag tror att det är jätteviktigt att vi experimenterar och innoverar, men att vi samtidigt försöker hålla koll på så att vi inte förstör någonting på vägen. Tack så mycket för att du kom hit. Tove, vi hinner inte med en fråga. Jag är jätteledsen. Tove kommer vara kvar här däremot. Du kommer kunna vara med också på det seminariet om extern kommunikation som är. Så grip henne i pausen. Jag är jätteledsen. Tack så jättemycket.